I hjärtat av Hammarö kulturbygd, 7 kilometer söder om Karlstad, ligger Hammarö kyrka. Välkommen in i Hammarö kyrka. Vilken plats i kyrkorummet berör dig mest? Den här platsen där vi befinner oss nu. Här finns dopfunten. Och dopet är starten på resan in i det kristna livet. Här där vi står är den äldsta delen av kyrkan som är 700 år gammal. Tidigare fanns kyrkporten precis här. På 1400-talet kom målaren Mäster Amund hit och målade berättelser från Bibeln i taket och på väggarna. Dessa målningar finns inte längre kvar i den här delen av kyrkan. Men i sakristian finns det fortfarande kvar målningar. Men då går vi in och tittar där. Mm. Det här uppe syns i målningarna. Och de har målat lite här också. Ja, det är berättelser om Jesu liv och olika berättelser ur Bibeln. Till exempel om Adam och Eva. Ja. Och här uppe ser vi Kain och Abel. Är Jesus och Maria. Maria håller om Jesus hand mot hennes kind. Här är en ängel också som står vid stjärnklart ljus under natten. Det här sakramentskåpet är sedan före reformationen. I det här skåpet förvarades bröd och vin till nattvarden. I mitten av 1700-talet blev timmerkyrkan för liten. Och då byggdes långhuset och korsarmarna. Under samma tid så fick också kyrkan sin nya altarplats med altaruppsatsen som tillverkades av Isak Solström. Här är ett altarbud. Här är 2 fiskar och 5 bröd. Det är berättelsen om när Jesus välsignade maten så att det räckte till 5000 man. Längst uppe här så finns det 3 flickor. Den flickan längst upp som håller ett långt kors, det är tecknet för tro. Och den flickan till vänster som håller ett guldigt hjärta med brinnande eld på, det är tecknet för kärlek. Och den flickan till höger som håller en duva, det är tecknet för hopp. Vilken plats tycker du är mest spännande här i Hammarö kyrka? Ja, jag tycker nog den gamla sakristian med dess målningar är bland det finaste vi har här. Och även den ursprungliga sakristian. Med sitt medeltida fönster som har släppt in 700 års soluppgångar.